4303, en leksaksbil är gjord i skala 1 av 43, står här. Så bilden, verkligheten, 1 av 43. Så. Det betyder att bilen är 42 gånger längre i verkligheten. Leksaksbilen är 10 cm lång, alltså leksaksbilen, bilden, är 10 cm lång. Hur lång är bilen i verkligheten? Svar i centimeter i meter. Så har vi x där. Så har vi, om vi gör 10, dividerar med 1, är lika med x, dividerar med 43. Multiplicerar vi båda leden 43. Så har vi 430 centimeter är lika med x. Eller x är 4,3. Meter. Jag gör det så här igen. Men ni kan göra så här. 1,43 betyder att varje centimeter i bil är i leksaksbilen då är 43 centimeter i verkligheten. Så 1 centimeter 43 i verkligheten. 43. 2 centimeter, 43 igen. 3 centimeter, 43 igen. Tills ni kommer till 10 centimeter. Det är därför vi multiplicerar 43 med 10. Men jag vill introducera ändå ekvationslösning på den här så att ni lär er.